Välkommen att fira högmässa idag på fastlagssöndagen med temat Kärlekens väg. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi andra årgångens textläsningar. De finns på sidan 1346 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till ACT Svenska kyrkan. Och idag tänker vi särskilt på alla de barn, ungdomar och vuxna i Ukraina som just nu utsätts för krigets fasor under den ryska invasionen. Vi ber för fred och vi stöttar med kollekt. ACT Svenska kyrkan står redo att bistå Ukrainas befolkning och förbereder humanitära insatser för att rädda liv och lindra nöd på plats i landet. Den världsvida kyrkan i Europa står beredd att ta emot människor som tvingas fly. Livets Gud, se vår oro. Vi ber för människorna i Ukraina. För alla som har makt att stoppa krig och förstörelse. För det Europa som är vårt hem. Du som alltid varit tillflykt i oro, nöd och krig. Förbarma dig över vår värld. Också denna dag. Amen. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken när ni går. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Ofattbart. Ofattbart är det som händer i Ukraina just nu. Ofattbart och hemskt. Ännu en gång ställs vår mänsklighet på prov. Maktlös. Maktlösa kan vi känna oss. Maktlösa gentemot aggression och makthunger. Men vi är faktiskt inte maktlösa. Vi kan göra något. Vi kan engagera oss. Vi kan visa att vi står vid de svaga sida och påminna varandra om att det är just kärlekens väg vi går. Vi kan samla våra goda krafter och be att Gud må göra oss till ett redskap för sin fred. Att Gud hjälper oss att bringa kärlek där hatet gror, tro där tvivlet råder och hopp där förtvivlan härskar. Och vi kan sprida budskapet om att det är Gud och ingen annan som är sanningen och vägen och härskare över allting. Precis så som det är formulerat i dagens Psaltarpsalm 86. Herre, du är god, du förlåter, rik på kärlek till alla som åkallar dig. Herre, lyssna till min bön, hör mig när jag ber. I nödens stund ropar jag till dig och du svarar mig. Herre, bland gudarna är ingen som du, inga gärningar är som dina. Alla de folk du har skapat ska komma och tillbe inför dig, Herre, och de ska ära ditt namn. Ty du är stor, du gör under, du ensam är Gud. Visa mig, Herre, din väg så att jag kan vandra i din sanning. Låt oss tillsammans be om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Förbarma dig över oss.
Vi ber dagens bön. Gud, som genom Kristus har försonat världen med dig själv, låt din goda vilja bli synligt för oss. Ge oss kraft att gå lidandets och kärlekens väg. I Jesu namn. Amen. Och låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. Judinnan Ester blev efter en skönhetstävling utvald till persisk drottning. En tid senare möter Haman, kungens närmaste man, en judisk man som vägrar böja knä för honom. Haman beslutar sig då för att utrota alla judar i landet. Men den judiske mannen är Mordokaj, drottningens kusin, så han skickar bud till henne och ber henne vädja till kungen om hjälp. Ester förklarar att om hon oombedd beger sig till kungens hov riskerar hon dödsstraff. Vi läser Mordokajs reaktion i Ester, 4:e kapitlet, verserna 12-17. När Mordokaj fick höra vad Ester sagt lät han svara henne: tro inte att du ensam bland judar ska komma undan bara därför att du bor i kungens hus. Tiger du i detta ögonblick kommer befrielse och räddning för judarna från något annat håll. Men du och din fars familj ska gå under. Kanske var det för en stund som denna som du blev drottning. Då sände Ester detta svar till Mordokaj: samla genast alla judar som finns i Susa och håll fasta för min skull. Ni ska inte äta eller dricka på 3 dygn, varken dag eller natt. Jag och mina tjänsteflickor ska fasta på samma sätt. Sedan går jag till kungen trots att det är mot lagen. Är jag förlorad så är jag förlorad. Mordokaj gav sig iväg och gjorde precis som Ester hade sagt till honom. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Dagens episteltext kommer från 1 Timoteusbrevet, 2:e kapitlet, verserna 4-6, och handlar om: är frälsningen ett erbjudande till alla människor och alla folk? Paulus visar det tydligt i Timoteusbrevet. Gud, vår frälsare, vill att alla människor ska räddas och komma till insikt om sanningen. Gud är en, och en är förmedlaren mellan Gud och människor. Människan Kristus Jesus, som gav sig själv till lösen för alla. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Öppna så är hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver Sankt Johannes. Bland dem som kommit upp till högtiden för att tillbe Gud fanns några greker. De sökte upp Filippos, han som var från Betsaida i Galileen, och sade: Herre, vi vill gärna se Jesus. Filippos gick och talade om det för Andreas, och Andreas och han gick och talade om det för Jesus. Och Jesus svarade dem: Stunden har kommit då människosonen skall förhärligas. Sannerligen, jag säger er, om vetekornet inte faller i jorden och dör, förblir det ett ensamt korn. Men om det dör, ger det rik skörd. Den som älskar sitt liv förlorar det. Men den som här i världen hatar sitt liv, han skall rädda det till evigt liv. Om någon vill tjäna mig, skall han följa mig. Och det jag är kommer också min tjänare att vara. Om någon tjänar mig, skall Fadern ära honom. Nu är min själ fylld av oro. Ska jag be Fader rädda mig undan denna stund? Nej, det är just för denna stund som jag har kommit. Fader, förhärliga ditt namn. Då hördes en röst från himlen: Jag har förhärligat det och skall förhärliga det på nytt. Folket som stod där och hörde detta sade att det var åskan. Men några sade att det var en ängel som hade talat till honom. Jesus sade: Det var inte för min skull som rösten hördes, utan för er skull. Nu faller domen över denna världen. Nu skall denna världens härskare fördrivas. Och när jag blir upphöjd från jorden skall jag dra alla till mig. Detta sade han för att ange på vilket sätt han skulle dö. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Hur ska vi kunna påverka slutresultatet? Oavsett det gäller situationen i Ukraina, fotboll, aktier eller församlingsliv. Ja, inte är det genom att sitta stilla och rulla tummarna. Rulla tummarna och ha en massa åsikter, tycka och prata. Det finns bara ett ord som ger ett riktigt bra svar på den frågan. Och det ordet är engagemang. Pratandet och tyckandet måste förvandlas till handlandet.
Det är genom engagemang som vi visar att vi förstår vad det verkligen handlar om. Det är genom engagemang som vi lär oss mer och mer, som vi växer och utvecklas och får verklig kunskap. Det är genom engagemang som vi kan lyckas att nå målet, som vi kan förändra. Någon annan väg finns inte. Oavsett det handlar om situationen i Ukraina, fotboll, aktier eller församlingsliv. För det är en stor skillnad, en mycket stor skillnad, på att vara intresserad och att vara engagerad. Det är en sak att se på saker utifrån, på avstånd. Men det är en helt annan sak att gå in i dem. Kärlekens väg, den svåra vägen, var Guds väg till oss. Gud är inte bara intresserad av oss, av dig, av mig. Han är engagerad i oss. Och hans engagemang för oss, för världen, hans kärlek, hans oändliga kärlek till oss, slutade i döden. Om inte vetekornet faller i jorden och dör, förblir det ett ensamt korn. Vetekornet måste offras, planteras för att ge frukt. Det ger ingen avkastning genom att förbli i sädesäcken. Och om det ligger där för länge så försvinner dess växtkraft. Då torkar det bort och dör. Den enda möjligheten till växt i förmerande ligger i att gräva ner det i jorden. Jesus var vetekornet. Ur det hemska, brutala, ur död föds liv, evigt liv, möjlighet till evigt liv för hela världen. Ett liv som alla får del av, som vill gå kärlekens väg, som vill vara engagerade, följa Jesus, inte bara intresserade, se på avstånd. Om vetekornet inte faller i jorden och dör, förblir det ett ensamt korn. Principen gäller också oss som vill vandra kärlekens väg. Att vara kristen är inte bara att vara intresserad. Intresserad av kyrkan, intresserad av Jesus, intresserad av sång och musik och gemenskap. Nej, att vara kristen är att vara engagerad. Är att genom sitt eget liv visa på kärlekens väg. Är att följa Jesus på denna väg. Till det kristna livet kan vi inte bara vara åskådare. Vi måste bli deltagare, delaktiga. Annars hamnar vi fel. Och det är också genom delaktigheten, engagemanget, som vi växer. Som vi förstår mer av Guds kärlek. Förstår mer av dess innebörd i våra liv.
Kärlekens väg är inte att förverkliga sig själv, att blåsa upp sig själv, för då skymmer vi Kristus och kväver våra medmänniskor. Kärlekens väg är att förverkliga Kristus, är att göra Guds kärlek synlig genom våra liv. Försöka göra Guds kärlek synlig genom mitt liv. Och i detta ligger också modet att själv bli och själv vara ett vetekorn. Att vara beredd att offra sig för att ge skörd. Att vara beredd att glömma sitt eget jag. För endast genom det nytt utsäde möjligt. Att hata sitt liv, är det att önska sig döden? Är det att hänge sig åt självplågeri och självförnekelse? Nej. Det handlar om att låta min vilja backa för Guds vilja. Det vi ska försöka att hata, bekämpa, är vårt ego. Vårt ego som så lätt infekterar hela vårt väsen och hela vår omgivning. Denna ättriga bakterie som alltid för oss bort ifrån Gud, bort ifrån varandra och bort ifrån hela den skapelsen som vi har ansvar för. Och det har vi ett tydligt exempel på just nu i Kreml. Om någon vill tjäna mig, skall han följa mig. Jesu entydiga uppmaning till oss. Jesus uppmanar oss till engagemang. Att vandra kärlekens väg, hans väg. Inte en despots vägar. Inte vår egen väg. Eller när det passar oss och syns. Denna väg är inte alltid så lätt att gå. Är aldrig lätt att gå. Det är mycket lättare och enklare att vara intresserad av den. För det kräver inte så mycket. Det kräver inget egentligen. Men om vi är engagerade så kommer vi hela tiden att ställas inför svåra vägval. Vägval mellan vår och Guds vilja. Mellan kärlekens väg och egots väg. Val att komma närmare Gud. Eller längre bort ifrån honom. Vägen är inte så enkel. Så det räcker med att säga ja till Gud en gång. Och sen tro och ständigt hänvisa till den där händelsen, kanske konfirmationen. Nej, det handlar om att säga ja till denna väg varje dag. Daglig omvändelse. För vägskälen som vill leda oss bort, de är många och de är oerhört lömska. Inget val görs heller helt enkelt. Många gånger innebär det oro, ångest och kamp. Så är det. Men i denna kampen är vi inte ensamma. Det finns en som är engagerad i oss och i våra liv. För han som är vägen finns ständigt i vår sida, vid vägen, för att vägleda och ge oss kraft och mod att faktiskt välja rätt väg. Jesus vet hur det känns att stå inför det svåra valet.
För han har själv stått inför det svåraste när han stod inför sin egen död. Slutpunkten på kärlekens väg. Där han skulle bära våra och hela världens skuld. För att hela, upprätta, läka. För att visa på kärlekens kraft över allt det demoniska. Nu är min själ fylld av oro. Ska jag be Fader, rädda mig undan denna stund? Nej, det är just för denna stund jag har kommit. Många gånger vet vi vilken som är Guds väg. Men denna visshet är inte någon garanti för att inte känna oro och ångest. Men det viktigaste är att när vi känner detta i våra liv, inte låter oron driva oss bort från honom. Låter oron driva oss bort från kärlekens väg. Eller låter våra misslyckanden driva oss bort från honom och kärlekens väg, utan snarare driva oss mot honom så han får dra oss till sig. För han är den som kan hela förlåta och ge kraft att gå rätt väg. Jesus nämner också domen. Han säger, nu faller domen över denna världen. Men domen är inte något Gud fäller över oss. Det är vi själva som gör det genom våra val. Det handlar om vi har varit intresserade. Bara tittat. Eller om vi har varit engagerade. Om vi i våra liv har följt. Om vi har suttit stilla. Och bara rullat tummarna och haft en massa åsikter. Tyckt och pratat. Eller om vi verkligen har försökt. Försökt att vandra kärlekens väg varje dag. Även de absolut mest mörka och hemska dagarna. Vandrat kärlekens väg. I tro på Kristi seger över allt djävulskt. Allt som bryter ner, allt ont, allt hat. Allt det som förstör och vill skingra. Allt det som vill föra oss bort ifrån Gud, varandra och skapelsen. Amen. Låt oss be. Lovad vare Gud och välsignad i evighet, som med sitt ord tröstar, lär, förmanar och varnar oss. Hans heliga ande stadfäster ordet i våra hjärtan, att vi icke våra glömska höra, utan dagligen växa till i tro, hopp, kärlek och tålamod in till änden och bli saliga. Genom Jesus Kristus, din son, vår Herre och uppståndne frälsare. Amen. Så låt oss stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud, Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund,
syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Nu ska vi sjunga psalm 738, men innan dess vill jag bara säga att ikväll klockan 18 så samlas vi här igen till en ekumenisk fredsbön. Varmt välkomna klockan 18 till domkyrkan. Vi sjunger psalm 738. Så låt oss be var kyrkans förbön. Gud, du är kärlek och älskar oss sådana vi är. Du har genom din son Jesus gått före oss på kärlekens väg. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt kärleken ständigt växa mellan alla människor och folkslag. Vi ber om goda förebilder i livet för människor i hela världen. Hjälp oss att möta tillgivenhet och omtanke. Särskilt ber vi för alla som under sin uppväxt inte mött någon som älskat den. Se till alla familjer och nära relationer.
där gemenskapen vacklar, och visa in nya vägar in i framtiden. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, låt din kyrka vara kärlekens budbärare överallt där likgiltighet och misstänksamhet härskar. Vi ber för situationen i och omkring Ukraina. Vi ber om insikt, mod och handlingskraft hos politiker och ledare att gå fredens väg. Stärk enheten mellan människor, folk och stater. Hjälp oss att verka för fred och försoning. Vi ber om nåden att kunna komma med försoning där hårdhet och oförsonlighet råder. Bevara kyrkan från motsättningar som strider mot din sons bön att vi alla ska vara ett. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lär oss att älska dig över allting och våra medmänniskor så som oss själva. Herre, hjälp alla som tvivlar på sitt eget människovärde att se hur oändligt du älskar oss. Vi ber att du genom din son visar hur vi ska älska varandra. Lär oss följa honom på kärlekens väg. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. För Alireza Bagheri, Theodor Lander och Sigge Malfstjärn. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Matilda Andersson och Joakim Schölin, Gun Birgitta Fryckholm och Nils-Erik Dahlberg, Sofia Luxell och Håkan Magnusson, Frida Pettersson och Andreas Nilsson, Gunilla Rosenberg och Leif Jonsson, Rebecca Straud och Benjamin Memmick, och Erik Westlund och Leila Andersson, som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vårt pastorat som genom döden tagits ifrån oss. Gun Majvor Andersson i en ålder av 81 år, 8 månader och en dag. Gösta Valde Andersson i en ålder av 77 år och 13 dagar. Lennart Göte Bengtsson i en ålder av 91 år, 2 månader och 6 dagar. Sven Martin Edman i en ålder av 83 år, 4 månader och 19 dagar. Märta Engeborg Orenius i en ålder av 93 år, 3 månader och 9 dagar. Ebbe Lennart Carl Gustaf Gustafsson i en ålder av 90 år, 1 månad och 12 dagar. Lars Göran Reine Gustafsson i en ålder av 42 år, 6 månader och 24 dagar. Börje Karl Erik Hjelm i en ålder av 75 år, 2 månader och 21 dagar. Carl Gösta Melka Jönsson i en ålder av 90 år, 7 månader och 3 dagar. Bodil Kristina Kvarnström i en ålder av 75 år, 8 månader och 22 dagar. Gun Ingelind Lövberg i en ålder av 83 år och 9 dagar. Yngve Stefan Nylén i en ålder av 86 år, 9 månader och 6 dagar. Bengt Maurits Nylander i en ålder av 81 år, 6 månader och 19 dagar. Stina Ingegerd Olsson i en ålder av 99 år, 4 månader och 11 dagar. Britta Maria Margareta Persson
i en ålder av 97 år, 5 månader och 14 dagar. Ann-Britt Irene Virginia Reinhold i en ålder av 76 år, 10 månader och 16 dagar. Gun Lilian Ingegerd Sundström i en ålder av 86 år, 9 månader och 15 dagar. Bengt Ronny Thomas Wennerstrand i en ålder av 70 år och 7 månader. Och Frans Torsten Hjalmar Westerlund i en ålder av 94 år, 4 månader och 28 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut. Om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgogemenskapen. Idag, särskilt för kyrkan i England, Canterbury stift, ärkebiskop Justin Welby, biskop Rose Hudson Wilkin, biskop Jonathan Goodell, biskop Rod Thomas, biskop Norman Banks. För kyrkan i Irland, Dow and Rumor stift, biskop David McClay. Lovad var det du som älskar var och en av oss med kärlek som övergår vårt förstånd. I Jesu namn. Amen.
Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i helighet ber vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Guds frid. Margit.
Kom, nu gör allt till rätt. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Låt oss tacka och be. Jesus, tack för att du möter oss i bröd och vin. Tack för att du är med oss idag och alla dagar. Tack för att vi kan ge din kärlek vidare. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er.
Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Och så låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.